börjar med att ola lala så hakar ni på, eller hur? Adam Erik. Vi börjar E.
Ja, då ska du sitta. Gör det och sen skriva att du betalar på kontan. Så man vet vad man har för pengar. Så bara skriva det med dig som du har betalt. Kostnadsmärks. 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 Kostnadsmärks.